Hejsan Peter i Berlin. Har du så kul till Tyskland? Vad gör du förresten? Jag undrar vad du gör. Och vad ska du göra ikväll? Det kanske låter kul. Men ja, jag är hemma hos Sigfredi nu. Och ska titta på Simpsons. Och ha det så kul till Tyskland. Hej då!